Ja, kära ni. Jallaronet. Skallar. Det skallar. Så att det kommer att brista. Det är konstigt. Ragnarök är i antågande. Vi skriver den 9 mars 2022. Och då minns han, det är piglördag som det brukar vara mitt i veckan. Det är dags för ett onsdagsmys. Ja, Ragnarök, ja. Ragnarök refererar inom nordisk mytologi till en serie händelser, inklusive en avgörande strid. Som förespås leda till jordens undergång. Och detta innebär många gudar och andra mytologiska personers död. Inklusive Oden, han med Hugin och Munin, de här korparna. Hans allseende öga. Thor. Den polisiära, repressiva makten. Frej. Fruktbarhetsguden. Den som ser till att det här lever vidare. Heimdall, han som vaktar Bifrost. När jättarna är antågande. Ja, och Lokes. Falskspelets och intrigernas gud. Det är spännande. Ukraina är ett av händelsernas centrum. Ukraina slår in i Sverige. Och i USA så konstaterar man att det här företaget då, eller hackergruppen Ragnar Locker Ransomware har brutit sig in i nätverken på åtminstone 52 organisationer från en massa olika amerikanska kritiska infrastruktursektorer alltså. Vilken miss av myndigheterna. Eller kan det vara något annat? Kan det vara nästan som namnvalet vore planerat? Kan det vara så? Är det någonting på gång? Vad är det som händer? Ja, det ska vi ta reda på i dagens mys. Och ni ska som alltid ha det största av tack för allt ni gör. Det är ju fantastiskt. Helt enkelt. Makalöst. Det är största av tack för bidrag och gåvor på Swish och Patreon. Och ett enormt tack för att ni faktiskt fördjupar er. Och det är ett antal tusentals människor varje dag som är på. Det är jättemycket folk och det är jättebra att se. Och det var väl tur att vi graderade upp det här för jättelänge sedan redan. Så att det skulle, vi visste ju inte riktigt när det här skulle så att säga bli som det är nu. Det var ju inte så lätt att veta liksom. Även om vi tyckte det skulle gå fortare, kanske inte alla tyckte det. Nej, men det där känner ni ju till alltså. Och det är ju helt otroligt bra. Alltså, ni ska ha tack för det här att ni hakar på Telegramkanalen också. Det här med Jallaronet är ju viktigt. Men det måste ju spräckas. Alltså, eller som Donald Trump sa då, att om 6 år är ni borta. Och sanna mina ord alltså. Nu vräker det på. Ordentligt. Det är, går alltså inte av för hacken nu. På minsta vis alltså. Jaha. Och det här med Donald Trump och det här valet alltså. Ja. Och den här underlivsporslinske figuren alltså från Delaware. New Sweden. Ja, konstigt där som har låtit sig mutas. I massa olika sammanhang i olika länder. Det ser inte så bra ut det där alltså. Nej.
Historien med valfusk ser inte så bra ut heller nu. Absolut inte idag och igår. Sämre än någonsin skulle man väl kunna säga. Rent ut sagt. Och det är ett antal nya delstater som Colorado och så vidare som tycker att det här får vi nog fan det certifierar i alla fall alltså. Och som sagt, den konstitutionella grunden för det, den är inte så lätt att uttala sig om som sagt. Även om man kanske till och med har läst lite om amerikanska konstitutioner på universitet och sådär, så är det inte riktigt helt självklart det här, och det är ju inte ens självklart för juristerna i USA alltså vad som egentligen gäller i de här sammanhangen. Men som sagt, det kommer att bli enorma förändringar i det här var det lider, och ni märker ju själva att dramatiken är ju milt uttryckt tilltagande, och fast kanske inte på det sättet att i direkta våldsamheter och sådär, det kanske inte riktigt är så, utan det är nog mer att de, ja, just det här med, om man gör analogin med de här nordiska gudarna, verkar vara vissa temaämnen eller vad ska jag säga, som det här går igen på. Ja, det är ju lite speciellt alltså. Och det här är ju en global företeelse också. Ja. Det är en riktig hydra det här som har växt fram under lång tid och vad månde blir, vad kommer Sverige undan? Är Sverige ett bra land? Har Sverige haft en medveten och upplyst befolkning som alltid har förstått vad som händer? Eller har det kanske varit på något annat sätt? Kanske det har varit syftet ifrån den politiska ledningen, som i sin tur inte är någon ledning utan är bara en vilseledning som verkar på uppdrag av de krafter som egentligen bestämmer. Och i det svenska fallet är det ju alldeles uppenbart vad det handlar om. Det handlar om finansfamiljen Wallenberg, och det handlar om bolaget Investor, och det handlar om Knut och Alice Wallenbergs stiftelse och så vidare. Ja, det är väldigt, väldigt speciellt. Och som sagt, det är många människor vill ju kanske inte röra vid de här kärnpunkterna riktigt, eller de grundläggande problemformuleringarna i vårt fall, utan de vill hålla fast vid sina illusioner. Och det är ju ett problem nu. Man kan säga att just nu är den typen av inställning vad som gör det möjligt att höja energipriserna till exempel. Det är oviljan att släppa sina känslor, grunden och värderingar hos de människor som faktiskt i den delen kramar kulissen. Det finns sossar, det finns moderater, det finns kapitalister, det finns kommunismer, det finns religioner och så vidare, som egentligen inte spelar någon som helst roll i sakfrågan. Men det kommer vi tillbaka till. Och för att börja den här parodin lite grann som egentligen pågår framför våra ögon, kan vi konstatera att nu är de två stycken investorkopplade i topp på WHO. Alltså det är inte bara Tedros från Umeå, gensaxiska i Umeå universitet där. Nej, han får sällskap av Tengil helt enkelt. Mm. Det är lite speciellt att på tal om horn och sådana här grejer. Ja, han har ju varit som ett litet horn kan vi väl säga. Inte bara i sidan, utan han har blåst i torn om den farliga covidiotin. En fullkomligt bottenlöst korkad historia. Ett opinionsbildningsstunt av de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, och sen är det inte så mycket mer med det. Sen vad det här mynnar ut i för virologiska konsekvenser med tiden, det är liksom en annan fråga. Det är det här som är det primära, för löser vi inte det här, då spelar den andra ingen roll. Så enkelt är det bara. Ja, och som sagt, kontrollen är ju monumental. Och vi vet ju inte riktigt hur mycket man har utnyttjat teknologin till befolkningsmässig kontroll. Det har de ju liksom inte berättat av förklarliga skäl. Och vi kan vara helt säkra att de har använt det i en större utsträckning än vad vi är fullt medvetna om. Det är alldeles säkert. Och naturligtvis odlar de massor med myter i det sammanhanget. För att förlöjliga de som kommer med de kanske saker som har mer konkret bäring på verkligheten. Så är ju liksom alltid metoden i det här. Och det måste man komma ihåg nu. Det är viktigt. Det är viktigt. Och sen ska jag slå ett slag för att vi drar ju på turné, jag och Conny här. Och det är ju trevligt, något så in i helvete. Fantastiskt alltså. Och
nu har jag ingen bokningslägen kvar för mig sådär, men det är en otrolig tillströmning i alla fall, kan jag konstatera. Så ska ta gärna och kontakta de här arrangörerna nu då, så vi slipper få som förra gången liksom hur många som helst som är. Nu blir det fullt liksom i alla fall, men det ser, ja, för er egen skull då. Sådär, och det kommer bli en rätt så speciell föreläsning, vågar jag lova. Och den kommer hålla en väldigt hög kvalitet, kan jag också lova. Och det är värt att följa, och vi kommer att spela in finalen på det här på, som går i Stockholm då, på en väldigt flott adress. Och så. Och ja, det kommer naturligtvis finnas möjlighet att spela in dem andra också, men vi kommer att satsa all teknik och sånt där på den slutliga föreläsningen då, och hoppas att vi inte gör bort oss allt för jävligt då. Nu brukar inte vi repa så mycket, aldrig en enda sekund, men ändå, vi kan ju så, nu vet ni det. Ja, och vad ska vi säga, det här var ju liksom svårt, det här med bensinen eller dieseln, och det är ju fan pinsamt alltså, jag är tvungen att ta upp det varenda gång nu alltså. Ja, ja, nu är vi runt 30 spänn här då, då. Det var 26,87 igår på Shell, såg jag. Och ja, och det ska ju upp på ett par tre spänn till här i anslutning till helgen här. Ja, och det är ju som det är. Och det är jättesvårt alltså. Och vad beror det här på liksom? Och för folk ser ju att det går upp och de tycker det är dåligt och så. Men det är ju inte liksom det som är själva poängen med så att säga, det här i folkbildningsprojekt. Utan det är ju för att folk ska liksom tänka efter. Vad är egentligen produktions... Är det så att produktionskostnaderna har förändrats? Vad är det för kostnader som motiverar det här egentligen? För samhället är ju liksom kritiskt beroende av det här. Så hur liksom fungerar den här prisbildningsmekanismen egentligen? Det är ju lite speciellt. Och det här gäller ju över hela västvärlden, märkligt nog. Mm, det är konstigt. Är det så att är det slut på oljan och det finns för mycket pengar, så de liksom konkurrerar om att köpa den här oljan så in i helvete? Eller... Hur fan blir det egentligen? Mm, det är konstigt. Han sa det, Joe Biden, eller underlivsporslinet här, det gäller att sänka producentkostnaderna nu alltså. Mm, ja, jag vet inte. Det är någonting som inte lirar här riktigt. Vad kan det vara? Och underlivsporslinet är bra på det sättet, för han tar ju bort en del av abstraktionen i det här och gör det liksom, vänder på det så att människor ska kunna förstå det här. Han gör ju inte det kanske med någon utpräglad glädje i alla lägen, det kan man nog inte tänka sig. Men det är viktigt, han fyller ett väldigt bra pedagogiskt syfte med sitt beteende nu, det får man ge honom alltså. Och Joe Biden kom vara i Fort Worth igår, och vad ska du göra åt de stigande drivmedelspriserna här, underlivsporslin, skrek en reporter. Ja, de kommer att gå upp. Jag kan inte göra så mycket just nu. Ryssland är ansvaret, säger han då. Okej. Okay. Och vi hade det exemplet igår. Det innebär alltså att eftersom priset är rätt mycket lägre i Danmark till exempel, om det kostar 13-14 spänn där nu. Mm. Vi har ju särklass högsta priset på jorden. Mm. Och där ska man liksom bli med, där måste man börja ana vad det är för någonting. Det här med, ja, nordisk mytologi och New Sweden, och det är liksom, det är på något vis en anstrykning, en äcklig klibbig, jag vet inte vad liksom, som gör, det är ju konstigt det här egentligen alltså. Ja, det är som sagt, tidigare på tisdagen igår alltså meddelade Joe Biden att USA kommer att förbjuda rysk oljeimport. Det passar man på att göra då innan Ryssland gjorde det omvända, förbjöd rysk oljeexport till USA och västvärlden. Ja, och man vill ju gärna från rysk sida säga att det kanske inte har så mycket med, ja, vad ska vi säga, Vladimir Putin eller Kreml eller Ukraina att göra det här alltså. Men om man tar bort så att säga försäljningen dit, exporten, då får man väl kanske se om priset går upp eller ner utifrån det då. Mm.
Sen är det en annan detalj med det här också som har med 1971 att göra när man lämnade guldmyntfoten helt och för amerikanskt vidkommande Richard Nixon gjorde det. Och då måste man alltså få till någon annan form av bas på det här och då var det glatt värre skulle man kunna säga som göteborgare kanske när man satte foten på oljan. Ja, och petrodollarn blev liksom mera tekniskt belagd då, eller illusionsmässigt i vart fall. Mm. Men hur många enheter valuta kan det egentligen gå åt för att beskriva en volymenhet olja, eller en given volymenhet olja ska jag säga, utan att valutans värdebeskrivande funktion havererar trovärdesmässigt. Det där är ett litet aber faktiskt i systemet, helt säkert. Och det handlar ju om det här systemet, det valutafinansiella systemet inom ekonomin, de här 15% av det kalla kriget, höll jag på att säga, men det moderna kriget. Men man kan ju, om man var lite elak kan man ju säga att det har att göra med det kalla kriget, det är också som allting annat. Ja, det är som sagt, det var för att skymma att Ryssland slutade leverera, man gjorde det. Man vill ju så att säga ha problemformuleringsinitiativet, det här har man gjort av en anledning, men det är så illa som... Det är ju inte längre bort nu i den här delen heller. Biden anklagar Vladimir Putin för de stigande bensindrivmedelspriserna och använder denna kris som ett tillfälle och sälja sin marxistiska gröna agenda då. Kallar man det för Gateway Pundit. Och det är klart det är en sån där som inte kanske är så där jävla lyckat. Men det är naturligtvis också så att det där är ju riktat mot en publik där man bedömer att det här är det opinionsbildningsmässiga klimat som råder. Och den amerikanska publiken är ju lite, så de har ju haft McCarthyism och sådana här grejer tidigare. Så det där är ju liksom, det är ungefär som ryssskräcken i Sverige. Det är ju kommunistskräcken i USA liksom. Mm. Och då ska man ju veta vilka det var som organiserade den här revolutionen, bakomliggande krafterna i olika länder som inte var Ryssland. Mm. Men det var ju lustigt nog samma krafter som organiserade den här kommunismen i USA också. Och en hel del annan kommunism också. Runt om planeten. Ja, som sagt, men där kommer vi tillbaka till. Jaha. Och Biden han tycker naturligtvis att det här Rysslands krig mot Ukraina bör motivera oss att påskynda en övergång till mer eller till ren energi liksom. Ja. Men man kan väl tänka sig så här då, om det handlar om då nu storleksordningen en vecka eller två på 30 spänn. Så kommer ju transportlogistiken alltså för försörjningskedjorna med lastbilarna kommer ju börja haverera och sen börjar det ordentligt. Var man inte medveten, är man inte medveten om det? Jo, det är man helt medveten om. Det är man helt medveten om. Och hur har man tänkt då? Det vet man ju inte riktigt. Man kan ju inte vara helt säker, men man kan ju lägga ihop en massa saker ur parallella perspektiv och se hur den möjliga sekventiella utvecklingen ser ut. Man kan nog vara ganska säker på att det leder till en och samma punkt på slutet i alla fall. Det tror jag, om det finns en planering alltså. Men det är ju det där, återigen alltså. Är det någon som har tänkt till? Är det någon som har planerat? Är det någon som har räknat? Eller är det bara Donald Trump? Han var orange och dum och megalomanisk. Som Vladimir Putin, han är också megalomanisk, vill ha imperium. Ja. Ja. Eller också är det ju på något annat vis. Hur fan kan det vara alltså? Mycket svårt det där. Mm, för många är det faktiskt det och det ska man ju komma ihåg alltså. Det är många människor nu som mår så in i helvete dåligt alltså. Och ja, ursekten som vi lägger kalla oss då sådär på skojsamt vis har ju blivit något jävla terapicentrum mellan varven här. Alltså det finns ja, i de här gemensamhetschattarna som finns på olika nivåer så ja... Det är ju, en del åker ju på en hel del skrämmande exempel, alltså hur
det tar sig uttryck när liksom... Den här förklaringen av hur verkligheten ser ut, det vill de fan inte veta om alltså. Det är, nej, då är det kognitiv dissonans in till våldets gräns i princip alltså. Ja, och vad ska vi säga, det här med bankerna då, deras roll i det här ekonomiska systemet, det är ju vad det är alltså. Och i dagens läge, vad fan behövs enskilt kontrollerade banker för i dagens teknologiska utvecklingsklimat? Vad ska vi med dem till? Är liksom konkurrensen bankerna mellan, är det någonting bra det då? För dessutom är det ju en kartell i sin allra renaste form alltså. Ja. Vad ska vi med dem där till egentligen? Åh nej, de fungerar som liksom ett smörjmedel där. Med det här liksom, deras enorma kunskap om företagsamhet och ja, driva företag. Och jag förutsätter väl ändå att de menar de ju då någon form av realvärdesproducerande entiteter alltså. Så. Och det är ju förmodligen så att det är väldigt många inom bankvärlden som har en väldigt stor erfarenhet av den delen. Eller så är det ju faktiskt av någon underlig anledning precis tvärtom. De är ju vana att handla med pengar. Mm. Det är de ju. Mm. Och eftersom det är enskild vinstmaximering så är det i alla fall inte så att säga, för samhällets stora goda som de verkar. Det är helt säkert. Och nu har man då tänkt sig så här att man ska överklaga det här bankskattebeslutet åt EU-domstolen. Det kan man ju göra då, kan man tycka, för den här EU-domstolen, den hänger ihop med EU då, låter det som. Mm. Och det är ju inte nödvändigtvis så där hugget i sten att EUs framtid är alldeles glasklar. Även om det för all del måste finnas en viss överstatlighet. Och alltså ja, former och strukturer för kommunikation länder emellan. I det är opraktiskt att ha det bara bilateralt. Det här med öppenhet och transparent är en ganska bra grej, men det ska ju inte vara som nu. Då är det ju liksom precis tvärt emot. Då är det, används det här som någon så att säga samlande eller något samlande korruptionsparaply istället då. Och det är ju kanske inte tanken då. Egentligen, många tror att det är precis tvärtom, men det är det ju inte. Och om vi ska hoppa ner då till Ukraina så blev det ju liksom lite, ja vad ska vi säga, västgöta klimax här nu. Med de här VMD-fabrikerna, alltså massförstörelsevapenfabrikerna, eller labben som man säger då. Det där är ju konstigt alltså. Men det gäller ju att förekomma igen då här. Det är lite grann samma sak som Joe Biden gör när han säger att vi förbjuder import av rysk olja och gas. Uh-huh. Och det är inte säkert att Maduro kommer sälja mer olja och gas. Det verkar inte sådär jättegivet att Mohammed bin Salman kliver på tåget med underlivsporslin. Det verkar inte som det. Han verkar mer inriktat på Vladimir Putins linje. Mm. Han gillade Donald Trump. Men underlivsporslinen... verkar så där va? Jag vet inte. Det kan vara så. Ja. Jaha, ja, det är i alla fall självklart då att Ryssland vill komma över de här förbjudna vapnen som används eller finns i de här labben då för att kunna utföra en falsflaggoperation eller falsflaggoperationer för att kunna skuldbelägga USA. Så måste det ju vara, de är ju förbjudna de här substanserna i alla upptänkliga sammanhang. Det finns liksom ingen tillfälle där de är tillåtna i princip alltså så. Mm. Och nu har USA sådana där faktiskt i anslutning till länderna i den gamla postsovjetiska periferin skulle man väl kunna säga då. Och det är ju lite anmärkningsvärt kan man ju tycka då kanske. Och tidigare har ryska försvarsministeriet sagt att noga har övervakat biovapenprogrammen som utvecklas av Pentagon i de postsovjetiska länderna, i synnerhet
bildades ett nätverk av mer än 30 biologiska laboratorier på Ukrainas territorium enligt nya rön. Victoria Nuland, utrikesminister för politiska frågor, erkände på tisdagen, alltså igår, att Ukraina är värd för vad hon kallade biologiska forskningsanläggningar och tillade att USA är oroligt att de kan komma under kontroll av ryska styrkor. Och det kan man ju tänka sig att de bör vara. Men anledningen är ju knappast att Vladimir Putin ska sätta de här substanserna på någon slags bärare och sen skicka iväg dem någonstans. Det är ju inte riktigt trovärdigt. Det här är ju något annat alltså. Och det verkar ligga mer av farans riktning att man har liksom patogener och sådär. Och vem vet alltså om inte den här covidiotin kan ha något samröre i de här sammanhangen. Ja. Och man vet inte de här globala, en sån här global pandemi nu då. Och Tegnell, han blev väl någon slags hövding för det där med global pandemibekämpning, om jag missförstod det helt. Alltså två såna här investorjökar, Tedros och han då, samtidigt som de här labben avslöjas i Ukraina. Tänk vad konstigt. Alltså det man kan säga i det här läget är ju så här alltså också, man ska vara lite torr och tråkig nu då, ska jag säga så här. Jag är tråkig annars också, men nu ännu tråkigare då, kan man säga så här. Det är fan helt otroligt alltså att den jävla buskisteatern som man har kört med de här Agenda 77 och medeltidsödlernas återuppståndelse eller kreaturens återuppståndelse eller vad fan det nu är för någonting alltså. Att det ens får något fäst och skapa något moment. Det är ta med fan illavarslande. Men det är ju lika illavarslande som det här med energipriserna. Alltså. Folk vill inte fatta vad det handlar om helt enkelt. Priset sätts politiskt, punkt, slut. Det är alltså, produktionskostnaden är ju försumbar. Och nu har vi kommit till den punkten, nu väver ju allting in i varandra. Det är ju liksom inget svårt att se alls. Alltså det går ju inte att missa nu. Jaha, och Ukraina har biologiska forskningsanläggningar som vi i själva verket nu är ganska oroade över att ryska styrkor försöker få kontroll över, säger hon alltså. Vi arbetar med ukrainarna om hur de ska förhindra att några av de här forskningsmaterialen faller i händerna på ryska styrkor om... Ja, de närmar sig då och sa Nuland under senatsutfrågningarna om Ukraina igår då. Men jag erkänner de förekomsten om de här plötsligt. Det var ju bara konspirationsteorier här bara för några dygn sedan. Och svenska medier har inte precis skrikit sig blå här nu. Nej. Hur fan kommer det sig att CIA är med och finansierar sånt där? Det är ju konstigt helt enkelt. Det skulle kunna vara någonting annat och mera, ja, vad ska man säga, sinistert kanske är nog bra ord där, ja. Det kan vara sinistert. Ja, det ryska försvarsministeriet publicerar nyligen dokument som visar att Kiev fick order att skyndsamt eliminera spår av det som kallades ett biologiskt vapenprogram. Alltså, till och med spåren alltså. Jaha, man skulle alltså inte veta att de hade ingenting att dölja i något sammanhang eller så, men man måste ta bort spåren. Jaha, men ja, det låter ju lite som att det var någonting man ville dölja då i alla fall, om man ska ta bort spåren, faktiskt. Ja, det där är ju väldigt konstigt. Jaha, och jag vet inte liksom, ja, skyndsamt eliminera, ja, jag vet inte, ja. Det låter ju väldigt märkligt helt enkelt, ja. Dokumentation mottogs från ukrainska biologiska forskningslaboratoriet om den akuta förstörelsen av farliga patogener den 24 februari, inklusive
sådana blyga, liksom, små oförärliga saker som mjältbrand, kolera och pest då, i vad som kan vara en mörkläggning av BTVC-konventionen, alltså Biological and Toxic Weapons Convention. Och nu analyseras dokumenten av militära specialister från de ryska strålningsstyrkorna då, kemiska och biologiska skyddsstyrkorna, sa det ministertalesman Igor Konashenkov, och tillade att Pentagon har upplevt svårigheter att fortsätta sina hemlighetsfulla biologiska experiment i och med starten av den ryska specialoperationen i Ukraina. Ja, det torde ju vara rätt så vidimerat i och med att man har skickat ut den här grejen. Det torde ju vara liksom färdigsnackat i den ändan, och därmed är den här konspirationsteorin då ingen konspirationsteori, utan det är alltså vederlagd konspirationsfakta. De har konspirerat, de har hållit på, de försöker dölja och mörklägga. Det torde vara rätt så klart. Vad säger svenska medier om det här? Alltså någonstans måste man ju ändå tycka att ja, men nu får vi väl ändå en förskjutning i någon form här. I den här saken, alltså när det gäller vad folk kommer tycka och tänka. Men problemet är nu alltså det, precis som var inne på förra gången. Alltså det är alltså inte blåslampa i arslet som gäller. Alltså det kommer inte nu, de som är kvar nu på så att säga den sidan där man inte bör vara nu när det är förändringstider. De kan man ju säga så här, de är inte alls bekänta av att någon försöker hugga ner dem med Tors hammar i huvudet liksom. Det är inte så. Det gäller att vara ännu mjukare nu i det här. Det är bara jag som får sitta och skrävla och hålla på så här. För det är otrevligt. Och ja, självgodheten bara lyser, tycker de då. Det får de tycka nu alltså. Ja, det är vad som sker på bredden som spelar roll alltså. Så är det. Och jag är jävligt glad för att det är som det är det här. Fantastiskt. Fantastiskt. Det här med att lära sig tålamod. Det är bara att fundera över hur mycket tålamod man måste lära sig om man börjar med att tro att det räcker med att berätta om Ivar Kryger. Ja, ni ser ju. Jaha. Och ja. Det är enligt Konashenko utvecklades de här anläggningarna komponenter för biologiska vapen i och med starten av speciell militär operation och Pentagon allvarliga farhågor om att avslöjas för utförandet av hemliga biologiska experiment på Ukrainas territorium, sa han. För att förhindra att det ukrainska hälsoministeriet avslöjar fakta om kränkning av artikel 1 i FNs konvention om förbud mot bakteriologiska vapen och toxinvapen från det ukrainska hälsoministeriet skickades instruktioner om brådskande eliminering av lagrade mängder av farliga patogener till alla biolaboratorier, sa Konashenko. Inom en snar framtid kommer ministeriet att släppa sin analys av de här mottagna dokumenten, och det vore väl märkligt om de inte hade så att säga skaffat praktiska eller så att säga faktiska substanser i någon omfattning och form redan tidigare i det här. Det är naturligtvis alltid så i de här sammanhangen när de har spelat sådana här spel, underrättelsetjänstspel, då har man ju så att säga planlagt upplösningen av det här också. Och när då de kommer med ett motargument så har de inte koll på vad som så att säga, nästa informationssändning har för värdeladdning. Och sen spelar man bort dem på så vis hela tiden. Och kontroverser har länge omringat alla biologiska anläggningar av denna typ som etablerades i Georgien, Kazakstan, Uzbekistan och Tadzjikistan efter Sovjetunionens kollaps. Det finns annat i de här länderna också faktiskt, om man ska vara lite näsig sådär, och eftersom det är blågula Ukraina där då, menar jag. Mm. Och med rykten om att Pentagon finansierade experiment som har utförts på lokala militära styrkor för att undersöka motståndskraften mot farliga sjukdomar. Får man göra så? Men är det något slags förbud mot sånt? Att göra så? Ja, det blir ju vad det blir det här nu som ni förstår. Det är ju inte så mycket att be för helt enkelt. Och som sagt, ja, USA, de behöver då stöd då
av de här Gulf-nationerna då, OPEC-länderna och så. Och ja, för att isolera Ryssland. Men hur kommer det att bli så egentligen? Hur är det egentligen med den här prisinflationen? Kanske Saudiarabien, kanske Iran och så vidare. Vill ha kärnkraft. Kanske inte de upplever att kärnkraften är lika farlig som mupparna i Sverige gör. Av någon anledning. Och med avseende på vad det där spjälkandet av atomkärnor har sin vagga. Det är vad det är det här, kan vi säga. Jaha. Ryssland pressas, Sverige attackeras inte nu, säger då stjärnorna på Försvarshögskolan. Och jag vet inte, jag liksom, i efterhand kommer man ju kunna konstatera det. Det finns ju liksom ingen som helst möjlighet att sådana här människor som sitter och gör den typen av slutledningar grundat på den typen av analyser. Alltså, de är på fel plats vid fel tid med fel utrustning i huvudet, alltså. Det är ju bara så. Det blir inte ett rätt av det här. Och även om de förstår något annat så sitter de i alla fall och beter sig som de gör. Det här är verkligen att skjuta ut sig själv ur systemet, alltså. Eller ur samhället, det kommande samhället, när man beter sig på det här viset. I det här läget är det ju läge att tala om och medverka till förändringen. Det är det läge för. Det är liksom inte läge nu att hålla på som en byfån och klamra sig fast vid liksom bordsbenen. Det är inte så, alltså. Och det är relativt låg risk just nu för att det ska bli någon form av anfall mot Sverige. Det säger den här tjecka Joakim Paasikivi där då. Och ja, han var ju tjeck redan i måndags. Sådär. Så att Ryssland har tagit stora förlust, känner han till då? Alltså. Ja, i Ukraina på... Ja, vad ska vi säga? Tagit stora förluster. Ja. Ja, jag vet inte om man menar att de har tagit stora förluster i Donetsk och Lugansk under de gångna 8 åren, så fine, det kan vi hålla med om. Men under den här, så att säga, ja, kirurgiska operationen vet jag inte om riktigt vad han menar där, men det får väl stå för honom, alltså. Och ja, stora delar av ryska armén är nu fokuserade på Ukraina, säger Magnus Kristiansson då, universitetslektor i krigsvetenskap vid Försvarshögskolan. Och ja, vad ska man säga? Det låter ju liksom, universitetslektor i krigsvetenskap. Ja, en portalparagraf är i alla fall överraskningsmomentet, så är det ju. Men ja, det här var ju oväntat att säga. Något så jävla dumt. Så är det ju. Och det går inte särskilt bra för Ryssland i Ukraina, säger den här då. Och materiella förluster, alltså, det är jättestor ansträngning för Ryssland det här. Och, ja, sådär. Men det blir inget anfall därifrån i alla fall. Nu har man konstaterat, nej. Så, vad blir det då? Ja, det kan man fråga sig. Det handlar inte om att lyssna så mycket på vad som sägs i Moskva, utan att titta på vad som finns på marken och vilka konventionella styrkor som Ryssland har i närområdet. Och ja, det är ju väldigt, väldigt speciellt det här, alltså. Det är väldigt, väldigt speciellt att i det här läget behöver man undra vad har de gjort, de här människorna egentligen, eftersom de måste vara uppenbart tvingade till att sitta och hålla på med sånt där för att folk ska titta på det. Men hur fan vet du det då? Om vi nu utgår ifrån att vi säger så här, det ljugs lite på båda sidor, eller kanske ljugs lika mycket rent utav. För det verkar ju i alla fall så, om man ser till de här nu uppenbarande laboratorierna då, så här, om verkar det precis som att västerländska medier inte har liksom en sån här riktig, ja, det moraliska engagemanget, inget patos helt enkelt för att hålla sig till någon form av verklighetsbeskrivning som sanning. Det verkar ju inte som det. Och om andra sidan kanske har det också då, för de har ju bara det, säger man då.
Jag vet inte vilka det är. Man får väga lite det där och se vad som är möjligt hit och dit. Alltså. Ja, jag, Men som sagt, det här jallarhornet börjar spricka. Alltså. Folk tror inte riktigt på det här längre. De tycker att det verkar väldigt konstigt. Men då kan Damberg sitta och bestämma liksom. Men det kostar 3 spänn mer imorgon. Ja. Och nu kan vi sänka här. Jag menar, om man inte har fattat att det där är en politiserad prisbildningsmekanism. För att utöva tryck mot befolkningen, då är man dum i huvudet. Det är helt säkert. Så är det bara. Ja, och sen kommer det en massa obskyra förklaringar då till varför det är som det är. Och som sagt, Tegnell, han slutar, han har fått ett toppjobb inom WHO. Alltså det är ju fantastiskt, vad kul för honom. Och det handlar om att tillgängliggöra covid-vaccin till världens länder som inte kunde köpa eget vaccin. Ja, han blir seniorexpert i en grupp som ska samordna arbetet mellan WHO, UNICEF och vaccinorganisationen. Men vad kan gå fel? Det har ju varit fantastiska grejer med det här vaccinet. Och just nu också. När de här biolabben avslöjas. Det är konstigt. Hade inte vi 3 ambassadörer av något slag eller sändebud i särskild form då? Hade vi, va? Jag tror det faktiskt. Jaha, och amerikanerna vill inte veta av det här med de här polska planerna, alltså MIG-planen. Det är ju lite lustigt. Och det här sker alltså samtidigt som Biden då säger att nej, vi köper inte rysk olja mer då. Ja, och det sker samtidigt alltså som Victoria Nuland säger att Washington pressar varje land som de talar med för att försöka få dem att liksom matcha USA:s och EU:s och allierade sanktioner mot Moskva. Samtidigt sker det här alltså parallellt i tiden, alltså i parallella sekvenser alltså. Ur olika perspektiv, men det hänger inte ihop. Det finns ingen planering bakom det här någonstans, och framförallt inte på någon sida som motverkar den djupa staten, ingen alls. Nähä. Ja, men det vi mal väl på då, så får vi se om det finns någon sån i alla fall till slut då. Och det kan ju vara så att det finns det faktiskt. Och det är naturligtvis när man blir befordrad i det här läget, när covid-19 har hamnat där den har hamnat och det börjar lukta biolabb i Ukraina här alltså. Och man vet att den djupa staten finns i Ukraina, den finns i Kina också. Och de här labben, hur var det med Investor? Flög inte de in och hämtar massa testutrustning bara så där? Går det att flyga hur som helst för vem som helst där? Hur är det där egentligen? Allt är riktigt säker. Nej. Ja, det där är mycket märkligt. Och som sagt, de här Ukronasis teatrala roll för kulissen med drivmedelsprisernas utveckling, det är någonting som inte folk riktigt hajar. Det måste ju, det här kriget görs nu till någon anledning då. Och vad, exakt vad är anledningen då? I det här. Vad är skälet till att priset stiger? Kostar det mer att få upp det ur marken eller i botten på en hav, eller vad är liksom själva prylen? Varför stiger det så mycket? Den här oljebranschen där, man handlar med de här grejerna, är det en finansiell konstruktion det där? Är den här finansiella konstruktionen, är det någonting som ligger inom ramen för bankers verksamhet kanske rent utav? Är den verksamheten någonting som kanske påverkar den här prisbildningsmekanismen på ett sätt som gör att oljan faktiskt blir mer eller mindre ett medel för handel med pengar alltså. Är det handel med pengar som är huvudsaken här då egentligen? Det är ju konstigt. För det är ju så att när oljan kostar 153 spänn då för, ja, om vi säger att den kostade på 80-talet någon gång. Då kostar en liter diesel några spänn.
Mm, och nu är det inte uppe ens. Vad är det som gör att det blir så i helvete mycket dyrare nu? Vad är det som har växt egentligen? Är det transporterna? Är det mycket jobbigare att ta upp den i marken? Är det svårare tillgänglighet? Eller är det någonting annat? Eller kanske har teknologin till och med gått framåt? På så sätt. Den är mer effektiv nu. Och i så fall borde det bli billigare ju. Då är det med stordriftsfördelar alltså. Det borde det bli. Det där är ju väldigt konstigt egentligen. Det här är just det som det måste till nu här. Det måste... Va fan, det går ju inte. Och jag menar på 30 spänn liten, ja, då är det liksom... Då är det kort tid, då är det inte läge att sitta och... Då har man inte problem med vad som händer i Ryssland eller med miljön och sådana grejer. Då har man problem med överlevnaden på kort sikt, alltså med mat. Så är det. Då kan det bli tråkigt. Mm. Men det gäller ju som sagt att adressera rätt problem. Så är det hela tiden. Det går liksom inte att adressera, ja, lite vad man själv tycker är roligt bara så här. Det duger inte. Ja, och som sagt, Tegnell är ju naturligtvis en ikon i de här sammanhangen. Och det är ju bra, och han ska ju då i med de här vaccinföretagen då. De verkar ju å sin sida inte så där helt, ja vad ska man säga, nöjda med tillvaron då, kan man säga det. Och till exempel den här firman Pfizer då tycker ju då att man, ja men vi skiter i det där med att finnas på börsen. Och det är väl ingen så här vågad gissning att säga att de här läkemedelsbolagens tid, den har de bakom sig och de går nu sin sotdöd till mötes. För det är ju också så där, av vilken anledning ska enskilda vinstmaximeringsintressen tillåtas bedriva affärsverksamhet när det handlar om människors väl och ve liksom. Det är väl för fan en del av samhällsansvaret per definition. Jag menar, annars sitter ju de och tjänar pengar på det, och så skulle de kunna hitta på så dumma saker som att göra folk sjuka för att tjäna mer pengar till och med. Men så skulle de aldrig göra. Nej, man skulle ju inte det. Mm. Och redan där alltså, kommer det sig att ingen politiker har sagt något om det här då? Det verkar väl jävligt dumt om de inte har gjort det kanske. Ja. Märkligt, märkligt, märkligt. Jaha, och Pentagon hävdar att Polens erbjudande om de här planen, det är liksom inte hållbart då med det här. Och ja... Man erbjöd sig då, och man har ställt ett antal plan då på Ramsteins flygplats i Tyskland där. Och det här var inte så populärt eftersom man inte skickade med några piloter i det här. Och en annan sak i den här soppan, eller vad man ska kalla det för, det är ju att det där är ju gamla sovjetplan det här, alltså mer eller mindre. Och vilket i sin tur då innebär att de här gamla sovjetsystemen, de vet minst att de hanterar dem där också. Så är det, men det är inte bara så att man snor motståndarkär och sen får man köra fritt liksom. Så går det inte att göra, nej. Det hade de tänkt på helt enkelt. Och ja, man har alltså skickat MiG-29 då till de amerikanska flygvapnets Ramstein-flygplats i Tyskland då, och ställt dem till förfogande för USAs regering. Och utplaceringen av de 28 MiG-29 skulle ske omedelbart och kostnadsfritt, tillade utrikesministeriet. Samtidigt ber Polen USA att förse oss med begagnade flygplan med motsvarande operativa kapacitet, hette det i ett uttalande. Den polska regeringen uppmanade också andra NATO-medlemsländer som äger MiG-29 att överföra sina plan till USA. Alltså. Och det blir naturligtvis en rätt så saftig nota för USA i det här sammanhanget. De passar på att rusta upp, va? Och vill ju inte ha de här gamla. Och det är ju naturligtvis ingenting som... Ja, det går ju inte USA med på. Ska de betala det för? Det är, men man kan väl tänka sig att Joe Biden kan ju säga att nej, men vi måste ju hålla ihop NATO. Så det är klart grabbarna måste ha liksom F-22 Raptor eller... Ja, sådär. F-35 kanske till och med. Jaha, i ett uttalande sent den 8 mars av Pentagons pressekreterare John F. Kirby, perspektivet att stridsflygplan till Förenta Staternas regeringsförfogande
avgår från en amerikansk NATO-bas i Tyskland för att flyga in i luftrummet som bestrids av Ryssland och om Ukraina väcker allvarlig oro för hela NATO-alliansen. Och det kan man ju säga är blygt sagt i och för sig då, men det var roligt gjort av Polen ändå alltså. Men som sagt, återigen, det här handlar om de här stora prylarna som vi har sagt, att de övergripande strukturerna som EU, som NATO och så vidare, de är lite eljest otidsenliga faktiskt så där nu. Ja, så där. Och det är inte helt klart för oss och att det finns en saklig motivering för det här då. Vi kommer att fortsätta att samråda med Polen och våra NATO-allierade om den här frågan och de svåra logistiska utmaningar den ger. Men vi tror inte att Polens förslag är hållbart, sa han då lite diplomatiskt, för att det inte här ska smälla på en gång då. Vi måste ju ta det här i delar, vad som man äter elefant, och som en del börjar förstå här nu, att det är ju liksom så vi måste göra här, vi måste ta det här i steg alltså, det är viktigt här nu. Och ja, vi har sagt beslut, alltså som vi har sagt, beslutet om huruvida polska plan ska överföras till Ukraina är i slutändan ett för den polska regeringen, noterar han då lite sådär torrt. Vi kommer att fortsätta att samråda med våra allierade och partners om vårt pågående säkerhetsbistånd till Ukraina, för i själva verket visar Polens förslag bara några av de komplexiteter som denna fråga uppvisar. Och det är klart att det är ju viljan det kommer an på, det ska man väl ha klart för sig, att alla analysavdelningarna på alla militärstaber i de här, så att säga, NATO-länderna är ju inte totalt hopplösa intellektuellt. De ser ju vad det här, det, alltså, det består inte bara av svenskar, utan det finns ju många människor som förstår att ja, nu är det nog så här va, att det kommer att bli så där, och liksom det finns ingenting att göra åt, det kan inte bli på något som helst annat vis i det här. Ja, trevligt i alla fall. Och det är ju liksom, tidigare den 8 mars berättade vice utrikesministern för politiska frågor Victoria Nolan för lagstiftare om den polska regeringens tillkännagivande om att skicka stridsflyg, att ja, man inte hade rådfrågats i förväg då. Och det här är ju liksom, jag sa nej då så. Då fanns det väl flera viljor, och några kanske tyckte man skulle snacka, några kanske inte gjorde det, jag vet ju inte. Det kan vara så i alla fall, ja. Hon sa att hon fick reda på förslaget när hon körde för att vittna om Ukraina-krisen inför senatens utrikesutskott. Ja, man skulle nästan kunna drista sig till att säga så här. Lite förvånande verkar det ändå, om inte, ja, med hänsyn taget till, ja, vad ska jag säga, track recordet på Robert Kagan och henne. Det här måste vara, alltså, det är Bill Browder-varning på det där helt enkelt. Han som anmälde Swedbank där alltså. Som har snodd jättemycket pengar ifrån Ryssland. Med den här Hermitagefonden. Fuck EU liksom. Mm. Ja, ja, men det måste ju se ut. Det handlar om optiken. Det här handlar om optiken. Och menar det för all del då även på andra sidan. Det kan ju vara som med Bill Burr där till exempel. Att det här med, ja, kompartmentalisering då, alltså man gör små celler av det här då, alltså de får sin uppgift, ska göra den, och sen så, ja, har de gjort den, och ja, så fattar de inte det andra, så blir de tvungna att kommentera det andra, och sen så då blir det som det blir då. Och det kan ju vara så, naturligtvis är det så man arbetar i möjligaste mån, eftersom det är need to know basis oavsett hur högt upp man befinner sig. Det är bara så. Ja, och enligt ja, förslaget skulle Polen leverera de här stridsflygplanen till USAs bas i Tyskland, där de skulle målas om och flygas till ett land som inte tillhör NATO utanför EU då.
ukrainska piloter skulle sen komma för att flyga dem till Ukraina. Och det kan man ju säga, så verkar det ju inte ha blivit då. Men det var ju hennes idé om att det skulle bli. Och det, redan där så tycker man väl vara pratsam om vad. Alltså. Det kanske var lite, det är dumt att säga de där grejerna. Det ger ju vissa indikationer eller det är klara belägg för då, om man nu ska ta, får inte ljuga så där helt och hållet i de här sammanhangen. Alltså, för det är förenat med viss straffansvar då. Och ja, USAs utrikesminister Antony Blinken sa den 6 mars i en intervju med CBS News att förslaget får grönt ljus då, men det blev ju lite annorlunda. USAs och FNs ambassadör Linda Thomas Greenfield upprepade också budskapet samma dag under en intervju på ABC. Vi har varit i nära samråd med den polska regeringen såväl som med våra andra NATO-allierade i denna fråga. Jaha. Vi har inte på något sätt motsatt oss den polska regeringen tillhandahåller dessa jetplan till Ukraina och vi arbetar som ni noterar för att se hur vi kan fylla på de här då. Men man sa hon inte att det skulle målas om där? Det sa hon va? MIG 29. Men sådana har ju faktiskt Ryssland. Mm-hmm. Just ja. Såna har ju faktiskt Ryssland. Oh. Kanske var därför Polen gjorde som de gjorde. De kanske visste att någon annan visste. Kan det vara så? För om de hade blivit ryska helt plötsligt. Mm. Ja, det hade väl varit speciellt, hade det inte det? Får man nästan säga va? De tidigare NATO-medlemmarna i Sovjetblocket, Bulgarien och Slovakien har också fortfarande sovjettillverkade stridsflygplan i sina flygvapen. Ja, det är flera sådana här omflaggningsmöjligheter alltså. Det ukrainska parlamentet hävdade tidigare den 1 mars att Polen, Slovakien och Bulgarien skickade över sina rysktillverkade MiG-29. Bulgariens och Slovakiens försvarstjänstemän har sedan dess klargjort att de inte planerade att göra sådana donationer. Jaha, det där verkar ju vara väldigt konstigt. Och hon var väldigt mån om att förklara att det här med de här biolabben alltså. Ja, det är någonting som är konstigt. Alltså hon sa, blir det något sånt där kemiskt eller biologiskt, alltså då är det Ryssland. Ja. Konstigt. Ja. Ja, det går bra. Det går bra för investorsfären, det är bara så. Familjen Erling Perssons stiftelse donerar 150 miljoner till drabbade i Ukraina, står det i Dagens Juridik idag. Och det är väl aldrig på så vis på något vis att man har begått några försyndelser i olika sammanhang. Och de här stiftelserna, de får nog faktiskt finna sig i att det ska råda räfst och rättarting nu här. Ur ett moraliskt perspektiv, alltså inte ur ett enskilt vinstmaximeringsperspektiv som plägar har varit det ledande tankesättet under överskådliga tider i de här sammanhangen för de här familjerna. Mm. Det är ju lite udda får man nog säga, faktiskt. Rädda barnen genom Röda Korset, ja det är Jo Heidu Persson, tyckte någon om det. Det låter, ja, i ljuset av MBS, av att MBS lierade Vladimir Putin river petrodollar nu då, som sagt, och därmed dollar som världshandelsvaluta, så kan man ju undra lite försynt om verkligen alla de här skådisarna, inte minst de svenska, då kommer att palla med det här spelet hela vägen, för det kommer ju bli, alltså de kommer ju inte kunna gå ut på gatan. Det finns ju inte en möjlighet alltså. Det finns inte en möjlighet. Och tröghet då, eller insiktströghet som råder nu, den kommer ju så att säga, byter inte åsikt så rätt
lätt. Och har man fått klart för sig vad det är, hur man har blivit lurad, vilken omfattning och på vilka sätt och såna grejer, då är det inte säkert att förlåtelsen kommer till gemene man i den breda massan på en gång. Alltså de, eller de känslan av att vilja ge förlåtelse i det här. Det är ju liksom, ja, här har de gjort sig pinsamma, fan så det räcker. Och ja, ja, det är, nu är det lite speciellt det här, måste man säga. Alltså. Jaha. Den saudiarabiska kronprinsen, ska jag säga, Mohammed bin Salman och Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan från Förenade Arabemiratet avböjde de amerikanska förfrågningarna från Vita huset, alltså, och tala med president Joe Biden under de senaste veckorna, rapporterar Wall Street Journal helt plötsligt med hänvisning till amerikanska tjänstemän. Alltså det fanns en viss förväntan på ett telefonsamtal, men det hände inte helt enkelt, som amerikansk tjänsteman till tidningen. Det var en del att slå på tappen, ja, på den här saudiska oljan. Det blev inget av med det då. Det var konstigt. Och det var som vi sa, är de så jävla entusiastiska här i de här sammanhangen? Har de någonting som heter Saudi Ericsson förresten? Jag vet inte. Förenade Arabemiraten, har de någon sån här koppling till sådana här saker? Har de några jävla sådana här korpar som flyger och kraxar och tittar? Ja, jag vet inte. Kanske det är så. Alltså. Kan vara så. Ja. Vi vet ju inte. Så. Jo, det vet vi ju. Så det här, det är som bara att sätta ihop alltihopa. Och ja, det är som det är med Ukraina-frågan, och den kommer rulla in i Sverige ännu mer naturligtvis. Fast inte kanske på det sättet vi tror i det här. För han sa ju så en gång, Donald Trump, alltså i det här. Han lovade att återinföra överraskningsmomentet inom militära doktrinerna igen. Ja, ja, men då kanske han menar något med det då. Kanske. Man kan ju vara så i alla fall. Och det är ju liksom där det oväntade. Det är där oturen finns. Mm. För tur är när omständigheter kommer till förberedelse. Ja, det gäller att spela det här alltså. Och det förstår man. Det är så säkert så. Var inte oroliga. Jaha. Och det här med kognitiv, ja, krigföring då. Alltså, ja, som man säger, det gäller att utforska potentialen för att manipulera sinnen, andras, våra egna, utöver allt som ens tidigare försökts. Alltså, och det här är, hjärnan är ju 2000-talets slagfält här, och det är ju liksom så det har blivit, och nu måste man bryta det här mönstret. Vi måste bryta det här mönstret, och det måste vi göra tillsammans, och det är kanske inte så där helt självklart för alla det här. Och det blir ju, vi är fortfarande på den här nivån och där man så att säga sitter och gnölar liksom om det här med dieselpriserna. Utan någon som helst idé om varför det egentligen är så. Man bryr sig inte. Det är bara, vi är bara billigare. Det ska vara billigare bara. Så, jag vill inte bry mig. Jag vill bara göra det här. Liksom. Och det här är lite, vi förtjänar det vi får helt enkelt i det här. Ja, och svensken funderar inte liksom hur fan det kan komma så att Micke Damberg kan sitta och bestämma vad diesel ska kosta. Och det som är liksom hånfullt, eller hånfullt, det var ju bara larvigt sagt. Men det kanske måste till 1000 spänn. Ja. Men det borde ju liksom, men det kanske inte går alls den vägen. Du kanske måste till att bryta de här leveranskedjorna då. Och alltså kanske man är dags att komma på att de här priserna sätts ju politiskt. Det behöver ju inte vara så ens. Det är kanske 30% av det där priset som är någon form av har förankring i verkligheten. Resten är ju liksom politisk kosmetika i den här prisbildningsmekanismen. Det är ju skatt och sen är det moms på skatten. Men hur kommer det här så att det går hem?
Vad är det för jävla politiska... Men då har vi ju det där igen alltså. Ja, det måste ju i miljön alltså. Jaha. Fan vad bra. Du, hur mycket hur många återvinningsstationer finns det egentligen för de här bilbatterierna och det här? Ja. Alltså det här håller inte ihop. Någonstans. Det är som ett jävla skämt. Alltihop alltså. Priset sätts alltså till uteslutande delar alltså av politiska skäl, och det är liksom inget annat. Varför håller de på? Nyss är det Vladimir Putins fel. I grannlandet kostar diesel inte alls lika mycket, så det kan alltså inte vara lika mycket Vladimir Putins fel. Och i andra länder, som Ryssland till exempel, då säger vi så här, då tar vi bort all försäljning till er, så får vi se om priset går upp eller ner för er. Och hur liksom fungerar den här marknaden sen då, med den här råoljan då och priset per fat, och hur har det korrelerat med prisbildningen vid pumpen liksom? Men alltså, fattar man inte det? Och sen kan man ju lägga på det här då med att, ja men, och sen mäts det här i någon form av valuta, valuering alltså. Så, ja. Och den där jävla valuerings- eller valuteringsinstrumentet alltså. Det kostar pris, liksom. De har ett pris för existensen. Men blir det bättre av det då? En finansiellt uppblåst marknad som man spekulerar i kommande oljepriser. Det här manipuleras ju dessutom då. Ja. Och sen prissätts det i någonting som i sig har ett pris som styrs av samma parter som kontrollerar den här oljebranschen. Är det någon som... Alltså... Det är så sjukt så det liknar ju ingenting där. Och det är peak oil och... Alltså, jaha. Ja, ja. Och så är det dinosaurier också dessutom. Jaha. Det där är inget kretslopp det där heller då. Nej. Ja, jag vet inte det. Man får ett intryck av att det är många som behövde i alla fall tänka till lite här alltså. Jaha, och vad ska vi säga? Bränslechocken med skenande drivmedelspriser utlöstes i samband med Rysslands invasion av Ukraina, skriver man här i Dagens Industri. Det tycks för närvarande inte finnas något tak för de svenska drivmedelspriserna. Det är frågan om varför finns det tak för andra drivmedelspriser om det inte finns för de svenska, kanske man skulle ställa frågan då. Ja, dagens höjning kommer efter att oljepriserna igår fortsatt och kraftigt stiga upp över 130 dollar fatet för nordsjöolja, bränt olja alltså. Som de rapporterar har de rekordhöga drivmedelspriserna väckt stor oro och starka krav från bland annat flera partier på att regeringen vidtar åtgärder för att mildra effekterna från allt från företag och ibland annat transport- och taxibranschen och lantbrukare till privatbilisterna då. Och finansminister Mikael Damberg öppnar måndag för bland annat ett reformerat reseavdrag liksom. Och så att säga, det är då man känner lite avsaknad av en tegelsten när man ser det där. Men det får man inte hålla på med. Man får tänka det, men inte mer. Samtidigt lovar han att titta på Moderaternas förslag som bland annat innebär ett sänkt pris på diesel vid pump med minst 5 kronor liter. Och sa att han inte utesluter skattesänkningar på drivmedel. Ja, av vilken anledning egentligen finns det att det ska vara skatt på det där alltså? Överhuvudtaget kan man väl säga så här att vi behöver ju en rad olika samhällsfunktioner för att det här ska hålla ihop. Det går ju inte liksom utan lagar och regler. Därför att människan är inte mogen för det. Det kommer bli kalanka. Liksom. Det kommer finnas massa fiffiga typer som kommer hitta på massor med dumma saker i så fall. Så det går inte riktigt bara att släppa allting och sen är det kärlek då, va? Det kommer inte fungera. Det kommer fungera skitdåligt. Men det är inte samma sak som man ska dra det här in absurdum mot andra hållet som man har gjort nu. Utan det här måste ju vara en stegvis utveckling som vanligt i elefanten. Alltså lagom tugger med frihet efterhand som befolkningen mognar och får ett större medvetande, alltså en större förståelse för de känslogrundande värderingarnas fundamenta alltså.
Vad beror det här på? Varför tänker jag och känner jag så här? Är det rimligt ens? Med avseende på hur verkligheten faktiskt ser ut. Och sen hela tiden konstaterar du att ja, nej, nu har jag haft lite snett igen här. Och nu måste jag ta ett steg till i tanken här alltså. Och så knallar man på längs vägen då, livets väg alltså. I det här där resan faktiskt är målet. Just det här med att utvecklas. Och ja, speciellt som fan skulle man kunna säga. Och de här jävla marionettfigurerna då nere i Ukraina med Ukronasis alltså. De är ju fullkomligt häpnadsväckande alltså, om inte... Jo, jag hade liksom för länge ledsen. Sen det måste ha varit då... Ja, jag vet inte. 2013-14 eller något. Och jag hade liksom lite kontakt med de här då... Det var väl efter det talet som han... Han heter då Svenskarnas parti, Stefan Jakobsson, höll i vad var det, Tyska torget tror jag det heter i Norrköping då. Och han pratade nästan bara om, eller nästan, han pratade bara om då det ekonomiska systemet. Och han hade haft rätt mycket korrespondens med honom sådär, diskuterat det där. Och han har ju lärt sig rätt mycket, och så talet handlade ju bara om det. Så jag tyckte det var jävla bra, för det stod ju en rätt så stor apskock där och skränade liksom. Och mycket kravallpoliser och grejer. Och det var ju liksom, det var ju inga andra publik. Så, men det var ju säkert 2000 pers som stod och vrölade där våran. Ja, så gick jag in och kramade honom, och då blev det ju liksom, då gick alla i taket liksom. Och jag försökte väl anfäkta då att det, om nu alla ska med i det här va, och vi ska liksom, vad fan ska vi sätta in insatser någonstans, tycker ni själva? På Socialdemokraternas kontor på Sveavägen 68 eller? Ja, det är svårt att värva nya spelare i egna hockeylaget i alla fall, det vet jag. Så där, vi kanske får ta någon annan väg istället då. Nej, det vill jag inte ta talas om. Och då blev ju alla arga igen då. Och så där har det ju hållit på då liksom. Men man är ju tvungen att göra så där. Det går ju inte. Utan det här med stigmatiseringen och skit, det är ju vägen bakåt. Det är ju sättet att vidmakthålla konflikten. Och all den stund man ser den viljan. Ja, men då är det ju så. Då vet man ju vilket syfte vederbörande har med den verksamhet som bedrivs. Och då var det i alla fall några lirare där som... De åkte ner och... När den här drog igång då, Majdan, historien 14 måste det ha varit. Då åker ner då till den här, liksom, och helt fel sida också dessutom, Martin. Ja, och men det var ju, liknade fan ingenting alltså. Så de kom väl hem lite slokörade, de där två, så vet jag förstått det. Men det är ju liksom, det är ju som ett jävla skämt helt enkelt alltså. Och det är så billig buskis, så det liknar ingenting alltså. Helt otroligt är det. Jaha. Och vad ska vi säga, ja, ryssarna de har ju dokumentation och fastställt att det ser ut som det gör nu, och det här kommer inte bli så där jävla lyckat alltså. Saab får 164 miljoner av australiska regeringen för att Saab ska växa i landet. Som sagt, vad är det här? Vad går ut på, är det opinionsbildning på något vis det här? Mm. Kockums ubåtar i det här. Mm. Five Eyes, Ericsson. Mm. Kan ha bäring på situationen i Washington, kan ha bäring på situationen i det amerikanska presidentvalet 2020, kan ha bäring på det brittiska kungahuset. Kan det vara så? Ja, det kan det vara. Det är så. Faktiskt. Jaha. Och det här med djupa statens verksamhet, det är ju någonting som inte alla tycker är något sådär jättebra överallt. Man kan väl säga så här nu, om man tittar på det här när Ygeman dyker upp. Ygeman, alla länder och kommuner måste ta ansvar för flyktingströmmarna. Det är jävla angeläget det där med flyktingströmmarna. Det är liksom hela tiden ett dubbelspel på något vis. Det går ut, vi måste ha hit flyktingarna av flera olika skäl, inte minst de ekonomiska. Ja. Det är underligt. Det ska bara vara på det viset.
Ja, Sverige ska bara ta lite ansvar här och där liksom. Ja. Ja, ja, det är konstigt som fan. Det är ju så. Vi har en rätt så speciell tid framför oss, det får man ju säga. Och vad det ska bli av det här, det kan vi ju inte liksom riktigt säga. För man kan väl tänka sig att andra länder kanske inte är så våldsamt intresserade av att vi har för stor handlingsfrihet som befolkning betraktat. Det har ju visat sig gå ganska illa för omvärlden när det är så. Så vi får nog finna oss i att bli rätt beskurna i den delen. Det tror det ligga i sakens natur, va? Och man kan väl säga så här, rysk oligark huvudägare i ett svenskt bolag som anlitas av svenska myndigheter under de senaste åren. De här ryska oligarkerna och situationen uppe i Sundsvall och det här, hur är det där egentligen? Det är märkligt, är det inte? Tycker jag. Men, det är som det är. Jaha. Och om åkeribranschen stannar vid 30 spänn liter så svälter vi ihjäl då. Alltså. Det gör vi ju innan ryssen kommer, det är alldeles säkert. Och varför är inte folk oroliga för det där ens? De bara gnäller ju på att det är dyrt, sen händer det ju ingenting. Men det är skitfarligt med att Vladimir Putin och den reguljära delarna av den ryska statsmakten ta bort de här biokemfabrikerna för VMD alltså. Mm. Det är jävligt farligt. Ja, hur fan blev det så här? Hur fan blev det så här helt enkelt? Ja, ursäkta. McDonald's, Starbucks och Coca-Cola drar sig ur Ryssland. Jaha, vad synd då. Ja, det var inte kokainet som uppfanns av Coca-Cola. Det var kokainet som uppfann Coca-Cola. Mm. Det var ju latchepryder här. Faktiskt. Och ja, vad ska vi säga om den här då? Att... alltså Micke Odenberg och den här Joakim von Braun, alltså utvisa alla ryska agenter från Sverige, och det kan man ju säga är väl lite udda sådär. Alltså det är möjligtvis att Micke Odenberg har gjort en del riktigt jävla dumma saker då, och det ska ju inte uteslutas nu eftersom man hamnar i sån här situation. Men man ska utvisa dem här, och de har ju liksom avhoppade ryssar och sådär. Är väldigt, ja, de skriver alltså att ja, under flera decennier har ryska ambassaden i Stockholm varit ett högkvarter för Moskvas spionage mot Sverige. Det är alla ambassader i hela världen är så att säga, det är vad ambassader pysslar med, va? Så det är inget unikt för den ryska ambassaden i Stockholm då. Och de skriver att det är hög tid att utvisa de här ryska underrättelseofficerarna. Ambassadpersonal har länge enligt von Braun och Odenberg ägnat sig åt flyktingspionage, alltså det vill säga kartlägga bland annat ryssar, vitryssar och ukrainare som flytt till Sverige. Och varför har de flytt dit då? Ja, det kan man ju undra. Mm. Och det är ju väldigt märkligt. Och då undrar ju då naturligtvis Ryssland och Vitryssland och Ukraina då, de undrar ju naturligtvis om de här människorna som har flytt då till Sverige, vilka är de träffar egentligen och hur kommer det, alltså vilka strukturer på det? Så det verkar ju inte så, det verkar mer givet att det är så. Ja, hur fan skulle det annars vara liksom? Och eftersom det är likadant med, det är så ambassader fungerar liksom. Det är ju väldigt speciellt det här alltså. Varför framställa sig som ett jävla, sånt jävla jon? Det är så att han är skitnödig för... Det ser ut som att han är skitnödig i och för sig. Det är så att han... Ja. Han är ju rätt olimiös, Micke Odenberg, när alltså. Mm. Det där är jävligt konstigt. Men han kanske har gjort något, man vet ju inte. Ja,
som sagt, någon som har gjort något heter Rudolf Kjellén alltså i tid och rum. Och det här var en snubbe som föddes 1864 på Torsö och ja, han dog i 1922 i november i Uppsala. Och det är kanske värt att kolla på och sen dra in då den här tidslinjen på vad, hans tidslinje och vad verkar han egentligen. Han var ju geopolitikens fader, sa man dessutom. Det var ju lustigt. Han satt ju dessutom i riksdagen då tillsammans med det här fyras gäng. Alltså, med en Arborg, en Wallenberg, Arvid Lindman och sådär. Alltså. Uh-huh. Det är konstigt. Alltså, han satt där. Ja, kan ha någonting med någonting att göra det också. Ja, och sådana som har påverkats av den här Kjellén då, det kan man väl säga så här att det var Gunnar Myrdal till exempel, alltså det är sådär lite konstigt och ja, jag vet inte om, vad ska man säga, det, ja. Det är många människor, det är stora grejer. Och då, Myrdal, han var ju farten i USA också. Det var ju samband med den här Margaret Sanger. Och... Tänk hur det går igen alltså. Det är faktiskt lite speciellt. Som sagt, det här med vallraffandet hit och dit i de här sammanhangen som underrättelsetjänster håller på med, det används på andra håll också. Och nu har då New York Times då fått in en vallraffande lirare som börjar sälja ut en massa saker. Och som sagt, som Donald Trump sa, om 6 år kommer de här medierna vara döda, helt enkelt. Och ja, det är samarbete med FBI och det är mygel angående den här 6 januari-historien och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare nu. Och det är liksom ingen ände på den här förskräckelsen. Och det kommer, det här jallarhornet är sprucket som det är fan alltså, och snart är det helt tonlöst. Det är ingen som lyssnar på vad de ägardirektivt styrda opinionsbildningsmedierna egentligen säger längre. Ingen bryr sig. Jaha, och vidare då så kan man ju tycka någonstans att det här erkännandet då med att det finns såna här biologiska laboratorium som inte fanns alls, det var ju som bara skitsnack här förleden. Ja, men när räcker det? Men de här kommer som sagt inte, de kommer inte lägga sig ner och vänta på att dö. Alltså det som sagt, det verkar ju lite speciellt. Kina har lokaliserat att USA har 336 labb i 30 länder under sin kontroll, inklusive då 26 påstår de att man har i Ukraina. Och det här vill ju gärna Kina veta vad det är för någonting, helt enkelt. Det verkar ju jättemärkligt att det håller på med sånt som det uppges här. Alltså, det får man ju faktiskt inte göra. Så ja, whatever liksom. Och som sagt, anledningen till att man är räddad, den kan bara vara vad den är, helt enkelt. Sådär, så att ja. Jaha, och det där är ju liksom inte sådär supersmått alltså. Och ja, det kommer ju någonstans att tvinga fram ett brytningsläge i opinionen. Så är det ju. Ja, men om man håller på med sådana då på gränsen till Ryssland. Om man dessutom håller på med, alltså, ja, det är helt enkelt vad det är. Sådär. Och jag tror inte heller att det här kommer, ja, bli så jävla hopp. Upplöst på det viset alltså. Och det här med att rösta om att vara med i NATO, det är ju liksom det, varför då? Är det med där som måste medas för att nå vissa opinionsbildningseffekter? Då är det ju så liksom, det har inte att göra med röstan. Ja, det ska ju ändå visas nu för befolkningen i allmänhet att vi faktiskt aldrig har haft någon förmåga att påverka ett jävla skit om någonting någon gång. Det är ju bara så. Och sen är det inte svårare än så alltså. Och Lena Melin drar då en lans liksom för det här då, att folkomröstning om NATO, glöm det snabbt liksom. Ja, det är
Alla frågor avgörs inte nödvändigtvis bäst i en folkomröstning, som statsminister Magdalena Andersson uttryckte i saken. Ja, risken att svenska folket röstar fel finns, och det får inte hända. Nej. I Aftonbladet Lena Melin alltså nu. Så ni hänger med på det här. Det är ju liksom sådär. Ja, och det är ju faktiskt återigen som skrivit massor med gånger och skrivit sådana artiklar om hur det själsliga tillståndet påverkas och så vidare och så vidare i de här sammanhangen. Att ni läser några rader om det här med insektströgheten och bedrägeriet och mot oss själva, och det är uppenbart inte sällan nervpåfrestande att leva i det här historiska ögonblicket vi lever nu i då, och av en episk kulturellt vändpunkt kan vi kalla det för, och särskilt den stora stönande psykosociala skräppråmen där till industriell civilisation inte vänder sig tillräckligt snabbt. Alltså man vill ju liksom fan alltså, men ja, det går inte snabbt nog alltså. Ja, när du vet så väl att den ovillkorligen måste, och man ändå står kvar där på samma plats och känner sig naken och skäms lite för de här, ja, mörka, men visst numera då den här världsbilden då som man håller på att förmedla, och sina noggranna förberedelser för en svår samtid, och sina föraktfulla, hånfulla och fnissande släktingar då som påminner en varje dag om det här, vilken konspirationsdåre man är och så vidare, och ska vi inte prata om något roligt och så vidare, som oroar sig för de här samverkande parallella och sekventiella tendenserna av händelser alltså. Ja, det är ju som det är här där ute. Det finns värre saker i livet än att vara i exakt rätt tid på schema. Timing är inte allt den här gången. Tålamod är allt nu. Det här går dit det ska. Det här finns planerat. Så. Och det är ingen idé att driva på. Det är som jag sa, det driver sig själv nu. Mm. Man bygger bara motstånd genom att driva på för hårt nu. Och motorvägarna surrar fortfarande med trafik och så vidare. Och vi vet ju inte hur långt det här behöver drivas. Men det är klart att det ser ju inte så här superljust ut om man tittar, tittar på den allmänna förståelsen för det här med Ukraina, utvecklingen där. Alltså det, ja, släktingarna hör av sig med gråten i halsen och ja, blir det krig liksom. Uh-huh. Ja. Men vad spelar det för roll, ska man svara då? Ja, vadå, vad spelar det för roll? Jo, men det spelar ju ingen roll när man har pratat om det här tidigare. Då kan vi ändå inte påverka någonting. Och vad är det du ska på, tror du ska påverka nu då? Nu vill inte prata om det där andra som vi pratade om då, och då, för det kan vi ändå inte påverka. Vad är det du tror att du ska påverka om det här? Ja, så. Ungefär. Det är de här långa själsliga artiklarna, det finns ju många som helst, som vi samlade på bloggen. Om ni tittar upp i gardinerna där någonstans, så finns det alltså exakt hur mycket som helst sånt alltså. I många år så skrev jag en om dagen liksom, eller ändrade någon gammal och byggde ihop dem och hej och hå liksom sådär. Så det finns massor i den delen alltså. Jaha, det är dags att konstatera då att många av de här villfarelserna som vi har då när det gäller då det svenska samhället inte minst då, och dess roll för omvärlden. Det här kommer ju naturligtvis bli jättetråkigt alltså för väldigt många människor. Det är bara att konstatera det, och det är som sagt inte... Ja, det måste få ta den tid det tar. Det måste kosta det pris det kommer att kosta. Det här går inte på något annat vis. Och många människor har rätt många känslogrunderna och värderingar som måste revideras. Det är bara att konstatera det i alla fall. Sådär, så att ja, det här med transporterna är väl det som är så att säga den kortaste horisonten just nu i alla fall. Och jag vet inte heller, alltså vi får väl se, men det är klart att det vore ju roligt om vi gick med i NATO tillsammans med Finland, alltså det vore ju skojigt, och sen rullar det in en
brask och dumheter på valprocedurerna, för de finns ju redan här nu. Så. Ja. Och sen blir det regimskifte. Eller återkommer ledarskapet. Mm. Och sen ser det mörkt ut på Ukraina-fronten. Med WHO-representationen också nu. Ja. Vad sa inte Kina? Sa de ingenting om att Sverige kommer bli ett svart hål i det här? Vad fan menar de med det? Egentligen. Ja, vet inte. Det känns som att det skulle kunna vara något dåligt alltså. Faktiskt, jag är inte säker. Sådär. Jaha. Och FN till anställda då, använder inte orden krig och invasion, säger man där. Och det är ju, kanske säger lite grann om vad FN har börjat ställa sig någonstans i det här. De är ju naturligtvis rädda om sina jobb naturligtvis, och är helt fel pryl alltså. Och de är inte där för att göra någon speciell grej då, så de är rädda för att bli av med jobbet på FN alltså. Och som sagt, Kina kräver svar från USA angående det här med biolabben. Det kan man ju tänka sig. Ja. Och jag vet inte alltså vad man i den här meningen egentligen ska ta till för någonting. Det är ju egentligen bara att sitta still och titta på döden som kommer gående mot den i alla fall i de här sammanhangen. Det är vad det är, kort sagt. Och vi kommer att få se enorma förändringar som vi absolut inte kunde föreställa oss så. Och den här omfattningen och vidden på det här, det är ju liksom, förändringarna kommer ju bli alltså proportionellt lika stora som, alltså vi förvånas lika mycket som vi inte vet om då. Om man säger som så, och tro att vi känner till allt i det här och nu, det är, ja, jag vet inte. Och sen det här med VEF och Schwabben och sådär. Ja, som sagt, fråga vem som bestämmer då, Fire Ice eller VEF liksom. Ja, de ena kan i alla fall avlyssna de andra helt garanterat. Och, ja, det är ju som det är då. Och vad ska man säga? Det är många, många, många som har fått väldigt mycket saker snett om foten. Alltså. Sådär. Och vad ska vi säga? När Erik Ossard då skriver att Trump drömmer att, om att styra sitt rike lika obehindrat som despoten i Kreml i Dagens Nyheter, så vet inte jag om det går att göra så mycket värre liksom nu. Det är ju vad det är helt enkelt. Det är ju bara liksom att kallt avvakta det här nu och så att säga fortsätta upplysa på samma sätt och inte hålla på och rusa med, ja, jag vet inte, gud, jag vet inte vad liksom. Och som sagt, Sverige är ju speciellt alltså. Mycket speciellt i det här. Och det är ingenting att vara stolt över alltså. Det är tvärtom alltså. Det är någonting som manar till att utnyttja den här tillgången, vår största tillgång ordentligt alltså. Våra möjligheter utvecklas som människor och individer alltså. Det är väl så. Och med det så tror jag väl att det är ju tacksam nu på det viset att när det kommer såna här grejer som att man har 30 stycken kemlab då, eller biolab, så ja, då är det ju så liksom. Vad ska man säga? Det är, ja. Det är ju liksom rejält. Det får man inte ha. Helt enkelt. Och man har begärt att liksom ta bort alla spår. Ja. Och valfusket i USA, det bara exploderar och blir värre. Ja. Och vi vet vad målsättningen är. De här överstatliga organisationerna, de är korrumperade. Mm. Och måste bort. Ja, kära vänner, med det då så håller vi oss lite kortare idag, för
Det var ju långt så det räckte i måndags. Och ni är fantastiska, det största, och tack. Och vi börjar väl rulla här om någon dag. Och ja, sen får vi se vad mysen spelas in någonstans. Men de kommer som vanligt bara från lite olika platser. Sådär. Och ja, jag får väl önska härskapet en trevlig piglördag då, då. Så hörs vi i alla fall senast på fredag. Okej. Okay.